Halloj, jag tänkte ge mig på... Oj, fel scen. Så, här är jag. Jo, jag tänkte ge mig på ett zombieförsök här. Och jag har försökt två gånger hittills och den andra, ja, jag kom till rond 6. Och jag spetar lite med German Scientist som har visat lite vart Juggernaut ligger och så vidare. Men jag har inte kommit långt och jag har inte fattat banan riktigt och jag tycker det är jävligt svårt och det blir svårt fort liksom. De börjar sprinta redan runda 2 eller något sånt där och man, ja, det är tufft och allt kostar jättemycket pengar. Och jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här zombiebanan faktiskt. Det kan ju vara kul att det är utmanande, men samtidigt så har jag inte sett någonting som gör den rolig att spela när det kommer till... när det kommer till liksom designen och så. Att det är något roligt som händer eller någon speciell grej. Den här roboten som går runt, den är ju bara liksom jobbig att göra med. Då vi väntar in de här tills de kommer dyker upp och då tar jag two ganger pints. Pa, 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 pa. Jag har instakill också, det var en jävla timing. Det bygger vi 2 gånger points, 2 gånger. All right, så kollar vi vad fan lådan är någonstans här. Oh, den ser ut att vara på 2:an då. Då sticker jag till 2:an. See ya. Och är den på 2:an? Det var den. Oh, power needs to be turned on, okay. My ammunition is low. Your sins will not go unpunished. Oh, en Type 25, trevligt. Vilken jävla rekyl den hade. Okej. Fail. Helt okej, nu ska vi öppna upp till... Kan jag göra det härifrån i och för sig. No man's land. Zombie blood. Confusion crowds the judgment of our wretched enemy. Så jävla dålig på knivar. Till och med zombies. Death before dishonor. Sticker här och ser om jag kan öppna en till dörr. $1200 kostar den. Snart så. Fan vad trappan nu då. Här. Sådär ja.
Nu kan jag öppna upp till No Man's Land. Och här har vi då. You should not have disturbed the graves of the ancients. Ah, fuck, nu glömde jag spade. Ah, ja. Jag får fixa det sen. Nu ska jag låsa upp Juggernog, det första jag gör. Det verkar som att jag hittat en ganska nice och smooth start här. Hade jag haft 200! Vad är du? Kan jag chilla lite tills jag kan låsa upp Juggernog? Så, kan jag klara på att komma få Juggernog redan på rond 4, hade varit jävligt smidigt. Sen efter det vet jag fan vad jag ska göra. Ganska dåligt att vara här och få massa zombies spåna här när man ska slåss mot spökena, men ja, det är fan dåligt alltså. Sticker härifrån. Jag drar hit bort så länge. Tills jag har roboten där. Must be destroyed. It is as though the spirits are being pulled within. Oh! Jag vet inte vad det där är, men jaha, jag ska fida de här till lådan eller? Ah, ja, men nu får vi sticka iväg här. Nu verkar det som att det är dags för Juggernog. Och då är det hög tid. Yes! Yes, vilken rekyl! God! Men det var en bra start faktiskt. Det var bra plan på en start. Det var inte jävla bra, men ni förstår det här, jag inte lyckas missa varenda skott på det spöket hade det gått.